Ja, nu är äntligen bangolf.se på plats i Odense. Och här ska alltså VM avgöras i år. Vi går in och kollar läget. Här har vi entrén. Direkt till höger har vi baren. Och direkt till vänster, där har vi banorna. Och röd matta som ni kan se. Och det är varmare inne än ute. Cirka 26 grader inomhus, 25 kanske. Läktare på ena sidan. Banor. Och på läktaren mitt emot är det avspärrat med svarta skynken för tillfället. Vi ska se vad svenskarna är. Här sitter Kanadas coach. Ja, titta, här är svenskarna. Träning pågår. Klockan är 18.14 på lördag kompis, söndag eftermiddag. Andra dubbelrundan för idag.